Hej och välkommen till Historia 1, 50 poäng med mig, P.O. Särnhammar, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Och idag ska vi prata om antiken. Och jag tror det kan bli lite spännande. Och ska vi se om vi kan få vad tusan. Ja, nu. Så, nu bytte ni bild också. Jo. Och jag kunde inte låta bli. I bakgrunden så hör man kanske Assassin's Creed Odyssey. Main theme. Och det kan vara lite irriterande. Så jag stänger av det trots allt. Fast det är rätt så mysigt. Antiken. På, ja, och när, var, hur. När, var, hur? 500 före Kristus till 500 efter Kristus. Och det är ju Medelhavsregionen som ser på kartan. Framförallt Grekland och Romarriket. Och det börjar med att Grekland och Rom tar fart som makter då i varsin ända av Medelhavet. Ungefär på 500-talet före Kristus, så ska jag komma ihåg att Grekland är då inte ett land utan är flera olika stadsstater. Så de hänger ihop ibland och faller isär ibland. Då. Romarriket däremot är ju väldigt centrerat kring den italienska staden Rom. Då. Så det är lite olika. Men båda makter växer fram. Varsin ände av Medelhavet. Och så tänker man sig då att antiken tar slut när Västrom faller 476 efter Kristus. Alltså. En viktig grej, det finns så många grejer. Men järnet är ju en central sak här. Vi sa ju att bronset var viktigt under forntiden då. Men under antiken är det järnet som är den stora, viktiga, centrala prylen. Pengar använder man i Rom, Grekland. Och så har vi städerna, Aten och Rom. Så finns många andra städer. Här har vi den europeiska kulturens rötter helt klart. Oj, nu ska jag försöka spida på här. Grekiska stadsstater är i rött. För det här är ju antiken då. Vi ser att de grekiska, de etablerar sig väldigt stort då först. Och runt Italien ser man kanske lite runt Rom där det börjar komma lite försiktigt då. Grekland sprider ut sig över hela Medelhavet, norra delen, ända in i Svarta havet. Har lite på södra delarna också. Men runt Tunisien ser ni mycket gult där då. Och lite Israel, Palestina och på andra sidan Spanien. Där har vi de fenisiska stadsstaterna liksom. Och det kommer bli en kamp mellan Romarriket och fenicierna. När romarna faller ut om att Kartago till exempel. Kommer till det sen. Och vattnet är ju helt centralt. Och det är därför det var lite båtar på första bilden. Trimaraner och annat. Det är krigsfartyg och handelsfartyg. Då. Det är handel som driver ekonomin då i Medelhavet. Och kontakterna som Medelhavet innebär. Och det är som en stor motorväg då, som håller ihop allting. Och fartyg är så bra, och där kan man lasta mycket last som innebär handel då. Medan då på land är lite svårt att transportera mycket last. Men kärror finns naturligtvis, och det finns så småningom mycket vägar då. Särskilt Rom är duktiga på att bygga stenbelagda vägar. Man brukar ju säga att alla vägar bär till Rom. Men låt oss börja lite långt innan då.
Det här med Atlantis är ju spännande och mytologiskt. Vi tar det lite fort då. Den grekiska kulturen har en föregångare i någonting som vi tror kanske skulle kunna vara Atlantis, och i alla fall en teori då. Och det börjar så här. Platon pratar om Atlantis i två dialoger, Timaios och Critias, där då Sokrates, filosofen, är huvudpersonen. Och då får man ju föreställningen om att det här Atlantis har funnits. Så har det då funnits, så tänker man sig numera att Santorini, eller som det hette förr då, Tera, är en trovärdig kandidat. För att den här ön var med om en katastrof 1600 före Kristus, då en vulkan exploderade. En enorm vulkan, alltså bland de värsta vulkanutbrotten i historisk tid, helt enkelt. Det slog ut det slog inte helt ut, men det började slå ut en civilisation då, som var den här förgrekiska civilisationen, minoerna, som hade ett handelscentrum, tror jag, på Tera, medan det politiska centret var på Kreta. Kommer till Kreta sen. Är Atlantis Tera? Det finns lite olika teorier här, och titta gärna på dem om du har lust. Vi hoppar här för att tiden går för fort. Vi kommer inte måla annars. Jag ska försöka hålla 20 minuter. Antiken i ett sammanhang då. Och ni ser till höger är grönt, antiken 500 före Kristus till 500 efter då. Och så har vi forntiden som är en epok som föregår antiken, 3000 till 500 före Kristus också då. Antiken i sammanhang, bronsåldern, den hör ju till forntiden, och där hittar vi civilisationerna med minoerna på Kreta och senare Mykene. Återkommer till allt det här, så jag ska ta det väldigt kort. Och så har vi järnåldern. Och då har vi en tidig period innan antiken kommer igång då, 800 till 500 före Kristus. De här stadsstaterna växer fram liksom. Kallas ju polis. Kolonisation i Medelhavet och Svarta havet. Så är den klassiska perioden som är själva antiken, antiken alltså. 500 till 336 före Kristus. För då hände något annat där, 336. Och det är då demokratin utvecklas. Vi har lite krig, vi har den högkulturen som vi känner igen från grekiska statyer och Akropolis och Parthenon och allt som är så vackert i Aten. Till exempel. Och så har vi den hellenistiska perioden. För 336 då kommer Alexander den store och erövrar stora delar av den dåvarande kända världen. Och så har vi den romerska perioden då, som överlappar den grekiska och hellenistiska. Och allting börjar på 700-talet med mytologisk start med Romulus och Remus. Vi hoppar snabbt vidare, för det var bara en sammanfattning. Grekisk bronsålder har vi alltså före antiken, och det är det som försiggår i det här området då. Ni ser Kreta, ön till söder i rött. Och så har vi då Peloponnesos, som den här halvön heter då. Allt som är runt Hellas där, som Aten till exempel då. Hoppas ni ser, eller jag skulle kanske kunna peka. Aten ligger ju här. Här är Peloponnesos, en viktig halvö som man nämner ofta då. Så det är ett bra namn att komma ihåg, här var Kreta. Här har vi då Troja. Och här är Mykene, kommer visa det var viktigt då. Minora.
är den här första som vi vet då europeiska civilisationen som finns på den liksom, europeiska sidan av världen. För att vi har Egypten som kommer igång tidigt som är en av de här flodkulturerna och vi har Mesopotamien och så. Men Minoerna är den första europeiska civilisationen som vi känner till hittills. Från 2000 före Kristus ungefär. Men ingen fortifikation står det och en fredlig handelskultur, frågetecken. Det verkar som det är så. Ganska kort också, småväxta. 1,50-1,60 ungefär. Nätta människor. Och av allt att döma. Sen har vi det som utspelas på Peloponnesos, Mykena alltså. Den där staden där. Som utvecklas och blir en central makt. Från 1600 till 11 000 före vår tideräkning. En tydligare krigarkultur. Och gemensamt för de båda tror jag kan säga en palatskultur med administrativa religiösa centra. Man har skriftspråk. Det tillhör ju högkulturerna. Linjär A, minoiskt, har man delvis kunnat tyda men inte fullt ut. Och linjär B, som är mykenskt, som man har kunnat tyda i större utsträckning än vad jag förstår. Minoerna och Knossis, ni känner en damen till höger där. Lång klänning och barbröstad och hållandes på ormar där. Kanske har ni sett filmen Guds kvinnor. Där är det ju hon som gjort programserien. Hon fastnar ju mycket för den här kvinnan som grävs fram i utgrävning i Knossos på Kreta. Och där, det finns mycket grekiska myter som har sin ursprung på Knossos. Det här med labyrinter och Minotauren tror jag han heter som finns där och som vill ha kvinnor, tror det är 7 stycken varje år som greker på fastlandet ska ge den minoiska kulturen och Knossos, kungen där. Tappar jag namnet på honom. Ja. Och så. Det här är en väldigt utvecklad kultur. Man har vattenledningar, avloppssystem. Man har badkar. Man har i de här slotten, i källarna har man spannmålsmagasin med enorma krukor. Alltså stora som jag. Större än jag. Och man har de här bronsföremålen då, som till exempel den här spännande dubbelyxan som är typiskt då för Knossos och den här kulturen. Och så här ser vi ungefär hur Knossos ser ut schematiskt ovanifrån. Central Court i mitten. Då. Och sen så är byggnaden är ju så stor runt omkring och det är där man tänker sig att det är det här kanske slottet som är labyrinten. Som den här minotauren springer omkring i. Och, ja, en teori. Palatskultur är centrum för religion, politik, ekonomi och handel. Och i försvar i viss mån. Men det finns inte på Knossos några murar som omgärdar området. Då. Man kan undra varför. Var det fredligt då? Men Mykene, mycket murar. Ja, och jag har varit här på Knossos då. Och tog några bilder och utsikt över en vacker natur. Då. Man ser konsten, delfiner här och den typiska tjurhornen liksom. Och krukorna i bakgrunden som är lika höga som jag kanske inte riktigt syns. Men här originalkrukorna alltså. Och den här vägen och som ska vara Europas första stensatta väg som går från det här palatset ut mot havet. Då. Till en hamnområde.
om jag minns rätt. Minornas kultur ebbar ut. Och där ser ni Santorini ovanifrån. Och det har förmodligen med det här vulkanutbrottet att göra, som leder till stora tsunamis, jättevågor och en enorma förändring när den här vulkanen briserar då. Och den har ju varit där i hålet, vad jag förstår då. Vi ser den här ön där kraterna i mitten, vad jag förstår. Man klarar delvis återuppbygger sin kultur efter katastrofen, men från 1450 och framåt så kommer den här kulturen successivt att gå under. Sugs upp av mykene, tänker man sig då. Och vad är då mykene? Ja. I Mykene finns en kung och han nämns i Iliaden och Odysseen då som kung Agamemnon till exempel, och säkert många kungar. Och man har järntillverkning, hjälmar, vapen, allt det här som vi senare kommer se mer av i den grekiska klassiska antika kulturen. Och där har vi Mykene och där har vi Troja. Och det är det som Iliaden handlar om. Att Mykene då, 1200-talet före Kristus, så utspelas det här med att man samlar sig i krig mot Troja då. Aten, Mykene, många stadsstater. Man tar sig dit med skepp och försöker erövra staden. Men det har man länge trott var en myt. Men en envis arkeolog, Heinrich Schliemann, gräver faktiskt fram staden Troja på 1870-talet. Och ja, då får man väl acceptera att någonting, det finns någon slags historisk bakgrund till Iliaden och Odysseen då. Någon mening, i alla fall städerna då. Visste ju inte ens att staden Troja fanns, men det tycks man ha etablerat som en sanning nu då. Och Iliaden kommer från namnet Troja. Det hette alltså Ilion också. Och vi känner igen Troja från trojanska hästar och sånt där. Och där ser ni till exempel murar då, som kan finnas i den här kulturerna. Ja. Man har någonting som heter bronsålderskollapsen 1200 och framåt. Och det drabbar hela det här området. I Egypten så beskriver man detta som att sjöfolken härjar i området och skapar något slags kaos då, slå sönder de här rikena som har funnits, som är hetiterna, och Egypten försvagas med klara sig. Under den här perioden 1200 framåt så etableras så småningom ungefär på 1000-talet Israel som stat med kung David och Salomo. Sen faller de här det här staten Israel faller isär, Israel Juda, och sen så uppslukas det av större och stormakter i området. Babylon och assyrier kommer att sluka upp, liksom, gå ut och sluka upp området här. Arkaisk tid, 800-500 före vår tidräkning, före antiken alltså. Den grekiska stadsstaten växer fram. På bilden kan man se då, som man ofta ser då, de här krukorna, de vackra krukorna. Här är Pankraton, en form av boxningsmatch med väldigt få regler. Man får inte bitas, ungefär så, men annars får man nypas och bryta benet av varandra och göra hemska saker. Men håller man upp sitt, vad är det, pekfinger, då
rätt tecken på att man ger upp. Som man gör här. Indexfinger, hoppas det är pekfinger. Framräx 700 för er vår tidräkning. En stad med omliggande landskap, en politisk självständig institution, ett medborgarsamfund med egna seder och lagar. Men vi har en gemensam grekisk eller hellensk kultur med variationer. Man har värnplikt och krigarna eller soldaterna kallas hopliter. Det finns en rivalitet mellan de här stadsstäderna. Och när man möts till exempel i olympiska spelen och tävlar då. När man möts i andra tävlingar av poesi och musik och teatertävlingar också då. Det finns likheter med hur de här städerna är uppbyggda. Man har stadsmus, man har någonting som kallas akropolis, agora, nekropolis som drar begravningsplatsen och vägsystem. Exempel på de här tidiga stadsstaterna är Aten, som senare kommer bli och fortsätta vara stor och stark, och Sparta, Korinth och Thebe, viktiga städer. Och olympiska spelen kan man faktiskt lägga på minnet att de startar redan 776 före Kristus. This is Sparta. Vad handlar det om? Perserna kommer att vilja erövra då Grekland, alltså det här området. Det är inte ett land utan flera stadsstater. Och slaget vid Maraton är stad utanför Aten. Det är grunden för OS-grenen. Där grekerna efter segern sprang till Aten för att rädda staden från plundring 490 före Kristus. Och enligt myten så skulle den här budbäraren falla ner död efter språngmarschen på ungefär 4 mil. Och slaget i Thermopyle, 15 mil nordväst om Aten, det leds av den spartanska kungen Leonidas. Och man vinner med stora förluster 480 före Kristus. Man slåss alltså mot perserna då. Så vi kan sätta igång. Kanske. Ja, jag vet inte. Oh shit, pommes frites. Ja, jag ser att jag verkar ha kört i 20 minuter redan. Så jag tar en liten paus här och så kanske vi börjar nästa omgång med att titta på en liten scen från de 300.